Tre matcher kvar nu, bara LB07 härnäst nere i Malmö. Var två stycken killar som kommer med då. Oskar Wallén och Tommy Lysén. Hur känns det? Var det en laddning för morgon? Ja, det är klart. Mm. Oskar? Ja, det är klart. Vi är laddade. Ni kommer med, inte med någon djup analys, men jag är laddad för att... Du frågade om vi var laddade. Ja, det gjorde jag. Jag får ta på mig en alldeles stängd fråga. Vad går i tankarna så här dagen innan matchen, Oskar? Nej, det är att man börjar ladda upp ordentligt nu och verkligen känna att det börjar dra ihop sig inför serieavslutningen. Mm. Så det behöver ju, vi ska vinna den här matchen för att kunna säkra det sen på hemmaplan, så det är det som går upp. Tom, du har varit med om ganska många serieavslutningar. Ja, men inte någon där vi leder med 5 poäng de sista 3. Mm. Så att det blir... jävligt kul. Kul att spela matcher som betyder något. Mm. Vi tacklar det lite mer senare i programmet. Först tycker jag vi går tillbaka lite tid när vi snackar om Sylvia på Vallhallen. Vad svårknäckta var hon? Ja, verkligen. Vad tyckte du om matchen? Nej, det var en match vi kom inte riktigt upp i den standard vi har gjort kanske tidigare matcher, samtidigt som Sylvia är ett ganska duktigt lag, så att de gjorde det svårt för oss. Sen fick vi en utvisning på deras målvakt och sakta men säkert tycker jag vi tar över matchen, och när de får sin andra utvisning så var det bara en tidsfråga innan målet skulle börja trilla in, kändes det som. Du var ju inte med på planen eller ens på bänken, då var du bara avstängd. Jajamän. Hur kändes det att sitta på läktarplats och följa den lagkamraten? Nej, det är klart, man blir alltid mer nervöst att sitta på läktaren än på planen själv, men jag kände mig aldrig riktigt orolig. Det kändes som att vi hade matchen där i början och hotade lite, men... nej, det kändes lugnt. Mm. Det är ingen coachakarriär kanske? Du tycker att det var jobbigt? Nej, det är lätt min grej kanske. Vi får se. Du har ett par år kvar. Ja, förhoppningsvis. Vi har lite mål till först. Ja, precis. Vi lämnar historien. Går in i morgondagen lite, det är ändå det som känns hetast just nu. Du avgjorde förra mötet här i våras. Berätta den här matchen. Själva matchen kommer jag inte ihåg så speciellt mycket om. Jag vet bara att jag började på bänken och fick hoppa in. Och så tryckte in en mål där det började närma sig slutet. Så det var ju gött. Vad minns du, om du minns något om det? Jag minns ingenting, för jag spelade inte just då. Faktiskt. I våras? Nej, vi spelade det. Jag kom på sommaren. I våras? För ett halvår sedan? Jaha, för ett halvår sedan. Ja, då spelade jag. Ja, då spelade jag fan lite. Ja, jag hoppas att jag satt inte på ytan. Nej, jag kommer fattig ihåg den matchen ens. Jag vet inte om jag var med. Om jag var skadad eller någonting kanske. Eller avstängd. Avstängd var jag nog. Jag får säga att jag gjorde inte tillräckligt research på just den delen. Tyvärr. Men då stämde det att jag inte spelade just då. Nej, precis. Just den matchen. Just de 90 minuterna. Nej, precis. I alla fall, du avgjorde sent Oskar 1-0. Innan dess har det varit lite tuffa möten också mot LB07. Svårknäckta förra året och innan dess så hade vi ett par möten i Superettan också där vi kryssade och vann till slut. En sen matchvinnare var Alexander Elkvist då i Superettan. Så om vi ska gå på historiken lite, så känns det som att det blir en svår match. Vad säger ni? Jag vet inte, jag tycker vi känns jävligt starkt i år. Mm. Det känns inte som att man går in minst en match att det kommer bli... Alltså man måste ju kriga, men det känns inte som att man är så orolig för någon motståndare egentligen. Utan vi tror på att själva rätt mycket känns som en bra grupp. Så, och nu blir det ju konstigast också, säger jag. Så att det känns som det gynnar oss ännu mer. Precis, det är som att du läser manus. Det är precis det vi ska snacka om nu, konstgräset där. Jag vet ju vad du tycker om det. Du avslöjar mig lite grann nu också. Vad tycker du om det jag ska göra till konstgräs? Nej, med tanke på hur vi ska göra konstgräs i år så tror jag att det är definitivt ingen nackdel. Sen om de spelar på det är de duktiga på det också. Men nej, jag tycker det känns bra. Det är hellre att spela på en bra konstgräsplan än en dålig gräsplan. Tommy? Ja, håller med. Jag trivs på konstgräs och framförallt tror jag det passar oss rätt bra med vårt snabba spel och höga passningstempo. Tror jag passar oss som handlar i handskan. Du sa när vi satt här åt innan att det känns som att vi är oslagbara på konstgräs.
Ja, men lite så. När jag fick höra att det var konstigt så kändes det spontant som att vi inte kan ha den vinna den matchen. Faktiskt. Och den statistiken tar det för oss också. Ni har inte rivit, men det känns som det var väldigt länge sedan vi åkte på en nit konstigt. Mm, kan man stämma. Jag vet inte när vi har ju bara frågat en gång i år och då var vi bullrig, så att det var ett tag sedan. Då är det alltså match imorgon mot LB07 på Limhamns IP i Malmö. Därefter är det Karlstad hemma som ser ut att kunna bli en riktig publikmatch. Hur känns det för er killar? Ni har ju haft ett par roliga publikfyllda matcher. Lyfter det sen? Ja, det är klart vi gör. Verkligen. Det är så skönt att kunna. Förhoppningsvis kunna avgöra det på hemmaplan och inför mycket publik. Den senaste matchen som vi hade mycket publik var i Utsikten, 5400 och vann i 5-1. Och innan dess publikmatchen Lund, över 3000 vann också. Det känns som att det är ÖISarna utanför planen bidrar med minst lika mycket som ni själva kanske. Såklart, ja. Stor fördel och mycket publik. Mm. Absolut. Då hoppas vi att vi får se alla er ÖISare där nere i Limhamn imorgon, men även hemma mot Karlstad BK lördagen därefter. Min information kommer om den när dagarna närmar sig såklart. Imorgon ses vi i alla fall på Limhamns IP klockan 16.00 då Oskar, Tommy och de andra killarna ÖIS tar emot IF Limhamn Bunkerflo. Vi ses där. Tack så mycket. Tack själv.